Vi ska kora årets webbstjärnor i vilket fall som helst. Det är priset som går till en webbplats som juryn har kommit fram till att fler, de vill att fler ska ta efter. De vill att fler ska göra samma sak. Det är, och de nomineras med följande motivering. Det är en rolig temablogg där man får följa hela lärprocessen och sajten fungerar även som en samarbetsportal där elever och pedagoger från flera olika skolor strålar samman. Här tas webbens möjligheter till verkligen tillvara och juryn ser gärna att andra tar efter denna samarbetsmodell lite längre fram. Och det är vuxnadalensfyror.se. För att den ska tillbaka. Där. Och så ska vi se om vi kommer fram till dem då. Här var årets bidrag. Och då var det varsågoda, kom upp och hämta era 20 000 kronor. Välkomna fram! Det är också bara när det blir förspelade så man blir helt toknervös. Här har vi gänget alltså. Vilken vinst! Plocka hem det stora priset. Det finns ju bara en sportjournalistisk fråga som är värdig den här situationen. Superfilmaren, jag bara frågar en sak. Hur känns det? Jag fattar ingenting. Du som liksom jobbar med film och bild och så. Hur skulle du vilja beskriva den här scenen i ett inre som utspelas just nu? Kärlek. Kärlek och glädje och fram och tillbaka. Har vi alltså supervinnarna. Vad säger vi om det här, Alexandersson? Jag är så imponerad av det här arbetet. Att ni kunde samordna det med många olika skolor och ni har använt webben som samarbetsportal och ni har jobbat med ett medium som bygger på att man jobbar med alla olika sorter. Både text, bild och ljud och film och alltihopa. Helt fantastiskt. Mycket stort grattis. Det är inte dags för att fyrfaldigt leve. Ett fyrfaldigt leve för de stora supervinnarna. De lever hip hip. Hurra! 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 Grattis! Vinsten är... Vill ni ha en liten mick? Ni vill säga något? Jag vill tacka Josefin för att hjälpt oss att göra våra filmer. Jag vill även tacka Lotten för att du lärde oss innan vi började med detta projekt. Det har varit en rolig resa och naturligtvis extra roligt att vinna. Vi har lärt oss jättemycket och är väldigt stolta. Tack! Är det någon mer som vill säga något av er? Annars så säger jag tack till er som sitter hemma. Det är ju över 100 barn som sitter hemma och tittar på oss. Det är några få som har lottats fram som representanter. Tack ska ni ha allihopa. Stort grattis! Yes!